Ja, god kväll på er allesammans och tänkte göra en liten videoblogg. Det är ju en förtjusande, vacker, fin dag. Och just nu så är min bror och jag ute på en liten fototur. Vi har varit och tittat på fotboll. Vårt fotbollslag här i Kristinehamn, IFK Ölme, har haft hemmapremiär. Och på Ölme IP, en match som vi tyvärr förlorade med 0-1. Men ändå en ganska skaplig match. Just nu har vi alltså tagit oss en liten tur ut för att fotografera. Och det är ett jättefint, härligt, strålande väder. Har inte så mycket mer att säga än att jag vill bara säga tack till alla ni som är inne och följer och läser min blogg, Wolf Mickes blogg. Fortsätt gärna med det och gör som mig och min bror. Passa på en njut av den fina naturen och ha det så gött och sköt om er. Hej då!